här ivre. Jag ser här, jag ser orun här. Ja. Här är ett hål upp i Munkastovu. Och här är det största hål som vi får cykla nu. Ja, vi får så färd så jag oss här ivre fra. Här är det en Ja, det är inte mycket Munkastovu. Det låter ju inte. Ja. Så lär så här den Munkastovu. En stor höll som är där inne i bergen. Tar kommer långt in så till vänster. Så jag köpte den. Okej, så att Leo serverar. Vadå? Leo serverar. Hade hål där. Alltså målen som jag visste där igen, så där. Ja. Så tar jag mig kanske också läkt in i armen väntor. Ja. Det är någon snärare grot i botten där. Det är det rätt. Ja. Här är det hål. Här är det hål i rumbalna. Västarmen. Störskare som är. Men sen spärtar lyckan. Ja, men sen har man sällt in här och sällt ut att träd över. Tack om man det. Det var inte ish. Men vi kör där, alltså hade jag det här i sörd. Hade jag det här som är nyräpplar över.
Alltså nere där blir inte så länge det ska vara. Ja, det var faktiskt. Det var inte när det nere. Ja, otroligt. Så stort hettle bara. Som är så, alltså man, det är så djupt det. Ja, det är det. Det är inte problem med kipen. Låt vatten där. Det är en kjell inte kunna filma runt det ner tror jag att man ska... Jo... Det är kanske en lugn... Nej, det blir svart att kika här inne. Nej, okej. Så filmar jag bara ut det. Pannalykten har kört bort till, Laura. Nej. Hatta av det. Så är vi den i Munkastovu. Och sätta dem då den natten, sen färdig utåt. Helt fantastiskt. Danmark är ett dejligt land. Danmark är ett dejligt land. Det är det som är. Ja. Okej, nu. Nu är det lottrat. Nu har vi kameran i lottrat upp. Så då ser du ut pyrocken. Så blir det uppgatt. Yes. Så tar jag ner att det. Jag kan bara lukta här igen då, ja? Ja. Så var det en djurhåll där. Det är ju, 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 det är